Varmt välkomna till Rapport kommentarer direkt. Med mig i studion idag har jag Stefan Ölander, vd för Soltech Energy. Välkommen tillbaka Stefan. Tack så mycket. Ni släppte kvartalsrapport i morse och under kvartal två så ökade intäkterna med 371% till 92 miljoner kronor jämfört med samma kvartal 2018. Och ni gjorde ett EBITDA på 18,4 miljoner kronor. Är det några övriga siffror som du vill lyfta fram? Ja, en annan positiv siffra är att vi ökade med 61% i intäkterna jämfört med kvartal 1, 19. Samtidigt så gör ni förlust på nedersta raden. Varför och när kan vi förvänta oss ett positivt nettoresultat? Största skälet är stora räntekostnader i den kinesiska verksamheten som drar ner. Så det har vi som mål nu när vi ska särnotera ASAB som det bolaget heter i slutet på året. Att få ner både cost of money och räntorna. Så vi hoppas kunna komma till ro med det. När vi har ett positivt nettoresultat, det har vi inte kommunicerat, men självklart ju förr desto bättre. Men fokus är ju på tillväxt just nu. Okej. Och vilka har varit de viktigaste händelserna under det gångna kvartalet? Stark tillväxt i Kina självklart och även i Sverige, i våra dotterbolag framförallt. En annan stor sak var ju att vi lyckades väldigt väl med den företrädesemission som vi gjorde i maj, avslutade juni månad. Exakt, den blev övertecknad med 333% och planerna var på att använda pengarna till att göra fler förvärv. Hur ser det ut på den fronten? Det är väl det jag och min kollega Christer Larsson ägnar i princip hela dagarna åt. Så att vi åker land och rike runt och träffar fantastiskt spännande entreprenörer inom en rad olika företagsområden som solbolag, takbolag, elbolag, fasadbolag och förhandlar i denna stund med ett antal. Så att det är vårt absoluta mål att leverera en eller flera förvärv i höst. Spännande. Målsättningen för den kinesiska verksamheten Advanced Soltech är att 605 megawatt ska vara sålda 2021 och kunna ge intäkter 2022. Är det fortfarande de här målen som gäller? Ja, det är de målen som gäller. Och det andra som kan hindra om det är vår framgång i att resa kapital via obligationer och banklån framförallt i Kina. För affärsmöjligheterna råder inga som helst brister på i Kina. Om vi fortsätter prata lite om Kina. De kinesiska myndigheterna har ju minskat subventionerna för solenergi. Hur har det här påverkat er verksamhet i Kina? Vi har räknat med det i våra prognoser under en lång tid. Så att de avtal vi har från 16, 17, 18, där fortsätter subsidierna som sagt. Men de vi har nu, där får man inte så mycket, några ören kanske. Men vi räknar med tre saker som kommer göra att vi kommer ha samma lönsamhet. Dels så går elpriserna upp, därmed tjänar vi mer pengar. Dels så ska vi då sänka våra kostnader för att ta in pengar och sen de löpande räntorna. Och sen dessutom så blir vi bättre och bättre på att bygga så vi får lägre byggkostnader. Så de tre skälen gör att vi räknar med samma lönsamhet framöver. Och nu närmar vi oss kvartal 4 och den planerade särnoteringen av Advanced Soltech. Kan du berätta lite mer om det? Ja, det jobbar då framförallt vd och CFO på ASAB med 100%. Och det man gör nu är att håller på att handla upp då finansiella och juridiska rådgivare. Så det kommer presenteras inom kort. Och sen så är det då november-december så planerar vi att gå till Nasdaq First North då med det. Spännande. Innan vi tar och avslutar intervjun, vad ska investerare hålla utkik efter framöver? Ja, dels är det hela solmarknaden som fullständigt kokar. Det är inte bara vi, det är ju många fantastiskt bra bolag i Sverige och internationellt som går bra nu. Och hela intresset ifrån både offentlig sektor, företag och privatpersoner är ju väldigt stort. Vad gäller just Soltech så är det som vi sa innan, förvärven och utvecklandet av moderbolaget. Vi kommer satsa på en helt annan slags kommunikations- och försäljningsstrategi framöver. Och sen så är det självklart då noteringen i Q4 av ASAB. Tack för att du kom hit, Stefan. Tack så mycket.